För några år sedan hade jag mitt tredje och som jag hoppas sista psykiska sammanbrott. Ibland känner jag att jag egentligen blev musiker av en slump och lämnade då en möjlig karriär som forskare inom biokemi. Det kan ju faktiskt vara så att jag hamnat fel. Att jag är helt fel ute. Hur kan jag egentligen veta om det händer igen?